Ja, då får jag inte göra med dig. Du slipper då. Nu tog nycklarna borta. Ska du verkligen köra? Du har ju druckit. Klart jag ska köra. YOLO right. Men seriöst, du får inte köra. Men skärp det. Men hej. Ja, inte du igen. Ska du verkligen köra? Ja, men jag måste ju hem. Men du har ju druckit. Nej, jag är helt nykter. Du vet, man får ju inte köra när man har druckit. Fast jag... Men det är farligt, du kan krocka. Tänk på din familj liksom. Jo, fast jag kommer ju klara mig och det är helt druck. Och du förresten, YOLO, right?